Idag så har vi... Hjälp! Jag vet inte ens vad det är för datum idag. Men det spelar faktiskt ingen roll. Det är första gången på bra länge, ända sedan den här lilla serien om dagligt allehanda och 1792 och människorna som levde i Stockholm. Första gången sedan den, den inleddes vid årsskiftet, 1 januari som det faktiskt inte har någon betydelse eh, vilket datum det är. eller vilken dag i veckan det är. Därför att Vi ska idag lämna Dagligt allhanda åt sidan. Vi lägger den därhän. Eh, därför att eh, det är ett litet speciellt eh, avsnitt idag. Eh, det har nämligen att göra med att det är en... Eh, liten högtidsstund för mig därför att jag smickrad och hedrad och stolt som en tupp kan tillkännagiva att vi har passerat en milstolpe, eller i alla fall nått den. Nämligen att vi har uppnått 10 000 prenumeranter på Christopher O'Regans Youtube-kanal! <laughs> vi lever ju i en tid när, säga vad man vill storleken ändå har betydelse. Och, och jag tycker att det är en... Jag vet inte, det är en sån... Det är en sån fantastisk erkänsla, och ett, liksom ett, eller vad ska man säga? Ett erkännande på vilken attraktionskraft och vilken dragningskraft historia i allmänhet har, och i mitt fall då i det sena 1700-talets i Stockholm i synnerhet har. Och att det har en sån kraft att du förmår att ändå eh, tränga sig igenom mycket av det här flimret och bruset och högljudda, stimmiga i eh, vår tid och nå fram till tiotusen liksom, människor eh, eh, runt om i hela Sverige, från norr till, till söder. Det är, det, är, det är fantastiskt glädjande. Och, vem hade kunnat tro det? Att en till åren kom en gubbe som sitter på en stol vid ett bord och bläddrar i och läser ur inaktuella nyheter. Att det skulle kunna utöva en sån lockelse på, på er tittare och prenumeranter. Det hade man inte kunnat föreställa sig. Och jag, nej men det här var illavarslande tecken. kanske är så att det krävs lite mer eller var det jag som blåste ut det, kanske? ...med mina pustningar över eh, min, min glädje över, eh, över detta som vi har uppnått tillsammans. Och eh, Jag har bytt ut <hör> blommorna, dessa slokande, slaknande eh, tulpaner eh, mot en, ett föremål som jag tycker symboliserar någonting av det allra viktigaste i det sena 1700-talet och historia överhuvudtaget. Men det är ju ett litet skrivställ. För vad hade vi varit om vi inte hade haft det skrivna ordet? Alla deras berättelser som de har förmedlat till oss och som jag kan vidarebefordra till er som inte läser det själva. Och jag skulle säga det också att det, visst, jag menar, jag, jag är oerhört tacksam över att få göra det här, att få ägna mig åt det här ämnet och den här tiden. Jag menar, jag, tänker, jag har varit intresserad av, av 1700-talet ända sedan barnsben och, och jag är ju oerhört tacksam över att få göra det på det här sättet också. och, och få ta del av era vänliga kommentarer och, och, och glada tillrop. och så. Allt det som ni skriver i, i kommentarsfältet. Här. Jag vrider lite på den här så att inte jag tar, tar fyr här inför era ögon. Eh, men, eh, men Samtidigt eh, Så är det också in, inte bara det ni kommenterar eh, kring den här serien med att vi har eh, försökt bringa människor till liv som varit döda i, i 200 års tid, utan också allt som ni under alla år har, har, jag menar jag vill, har stoppat på gatan. Människor kommer fram. Tusen tack för trevliga program! och tusen tack, Fortsätt med det du gör! och så, Denna stimulans och uppmuntran som ni är så outsägligt generösa och vänliga att bjuda på. Och, och jag menar, det här har ju pågått under, under många, många år. Jag menar, alla dessa år som jag har att vara på Sveriges Television och göra små reportage och inslag om det sena 1700-talet och det tidiga 1800-talet. Och som ju har varit en, en enorm fantastisk eh, möjlighet för mig att, att få, få utvecklas och, och lära mig hur det här sättet att presentera vår historia kan göras. Och, och jag är väldigt, väldigt tacksam mot Eh, Sveriges Television, om man nu får... Jag menar, det är ju människor det handlar om på redaktionerna men om man bakar ihop dem till, till en, en stor enhet eh, som har låtit mig under alla de här åren ändå få, få prova mig fram och, och vara lyhörd mot min, eh, mot min inre röst. Sen är det klart att visst, det ska man inte sticka under stol med kvantitativt, eh, en miljon tittare som det brukar vara på de här programmen, God kväll som jag var med i, eller Det sitter i väggen och så. Ja, visst. att vara 000 prenumeranter och några tusen som, som tittar per avsnitt. Det kan ju... Oh, det ringer igen här, vänta. Eh, häng kvar. Jag ska se vem det kan vara. Numret har ingen abonnent. Numret har ingen abonnent. Åh, oh, gud! Det var nära ögat. Kronofogden. Oh, att de skulle ringa precis nu. Nej, jag bara skojar. Jag vet inte varför jag fick för mig att oh, jag ska göra något roligt av det här inslaget. 10 000. Vad är det, pre, eh, avsnittet. Förlåt! Eh, antingen är man komiker eller så är man det inte. Men jag vet inte varför jag, jag, och, och, Nej, jag sitter inte här av en tillfällighet i, i kalsongerna. Utan det, det, det slog mig häromdagen, så var det ett inslag, där det faktiskt gick ett larm på riktigt. När Det var två, en, en salmbok och en evangeliebok eh, som såldes på Tradera som jag hade satt tiden på. Och eh, Jag tyckte då... Ja, men jag, jag kommer inte ihåg jag hade väl kavaj och skjorta på mig, men han satt i mjukisbyxor. Och, och då, då stod jag, men Gud, tänk om jag hade suttit i ett par kalsonger! Då föddes den här idén om att jag skulle skoja mer på, på det här viset. Och, och nej, det var inte det, myndigheten som, som hörde av sig. heller, Förlåt, jag vet inte varför. det, det var liksom, Varför jag fick en ingivelse att mm, jag ska sitta på en stol i kalsongerna och berätta om 1700-talet för potentiellt 10 000 tittare. Det kanske är en, Det skulle väl finnas möjlighet att ställa någon diagnos på det. Men, förlåt detta tarvliga och klena försök till att vara rolig. Men, jo, det, det jag skulle komma till bara med, med de här då. Ja men en miljon tittare på SVT 10 000 prenumeranter och några, några tusen tittare här. Ja, ah, visst, men kvalitativt. Alltså, det kan inte mäta sig med, med varandra. För, för den tillfredsställelse som jag känner att nu verkligen fullt ut, även om jag fick prova mina vingar och, och vara lite spänstig och så i, i televisionen, men att här få göra det här på alldeles mitt egna vis. Den friheten... Det går inte att beskriva, det går inte att klä i ord. Och dessutom, vilket jag i alla fall upplevde att man saknade i televisionen... Jag gjorde det som inte satt, jag tog satt emot samtal från Klagomuren. eller så Det är att kunna ha den här direktkommunikationen med er. Där jag, faktiskt, jag läser ju alla era kommentarer, även om jag nu inte... Jag riktigt upplever att jag har tid att svara på dem. Det är ju en, en, någonting som är en alldeles ny upplevelse för mig och som jag också tänker att man, man skulle kunna utveckla. Jag vet inte, tekniken kommer säkert kanske att bli bättre. Man kan ha någon, någon form av streamingmöjligheter eller direkt, live-sändningar eller någonting. Där, där man kanske till och med, jag vet inte, som Karla-vagnen i, i, i P4- man kan ta emot samtal och, och kommunicera under programmets eh, gång. Men vad det också har, har gett mig möjligheten, som jag tycker är här eh, i den här Youtube-kanalen eh, som jag nu driver det är också att verkligen få, få vältra mig i möjligheten. Att få eh, liksom, ta ut orden, att, att verkligen lägga tid på det jag vill, vill berätta. Televisionen är fantastisk på många sätt och vis men den har ändå det här. Det måste komma till saken. Det måste vara rakt på. Jag kommer ihåg och det är det här som jag tror det här är televisionens stora utmaning och som kan bli dess undergång tror jag om man inte är lyhörd till det här. För jag tror att det finns ett enormt en enorm törst, en enorm längtan efter just berättandet bland tittare och och åhörar idag. Jag menar, jag ser alla podcasts och, och, och eh, alla talböcker och ljudböcker och så. Och jag har något minne, jag kommer ihåg någon gång när jag var uppe på något sammanhang, något Jag skulle prata om något föremål från 1700-talet. då tänkte jag, att jag kan ge en liten introduktion. Jag skulle ha med mig det prata sju minuter. Ungefär. Och, och då tog jag upp det här, jag tror det var något snusdosa. Så jag sa det är fantastiskt om man håller ett sånt här föremål som är över 200 år gammalt. Och det här var under genrepet. Man har det här föremålet. Och, och då helt plötsligt så kom det en röst från, från kontrollrummet. Ja, um, gärna att du säger med en gång vad det är för ett föremål. Det är en snusdosa och den är från 1700-talet. För att Om du börjar så där då tappar vi tittare. Och det är där jag, som, som jag tror, då är precis... Tvärtom. att Det behöver inte alls vara så att man måste direkt... Idag har jag med mig en snusdosa, den är från 1700-talet. Dramatisk tid. Vad hände i Sverige då? Häng med! Jag tror inte att den här rappheten och snabbheten nödvändigtvis alltid måste vara det som man alltid måste följa. Utan att Det kanske finns andra sätt att gå tillväga när man då vill, vill vad heter det? lätta på förlåten, i det här, som i det här fallet då, till det, det, det förgångna. Och att få göra det här nu... på, på det sättet. men det Jag kommer ihåg när jag var liten. Astrid Lindgren. Det var det bästa man visste. Man skyndade hem från skolan, var väl halv fem. man satte sig ner på golvet framför tvn och lyssnade till Astrid och satt på en stol med en bok i handen och läste sina fantastiska sagor. Mio min Mio, och Ronja Rövardotter och Bröderna Lejonhjärta. Var femte minut eller var fjärde minut så kom det en svartvit teckning som föreställde det här. Och den upplevelsen, att få lyssna till en berättelse och inte behöva täcka det med massa bilder och flimmer och snabbt kom till saken och så. Det som fungerade på mig när jag var barn, varför skulle det inte kunna fungera även för, jag ska inte jämställa er med barn, men, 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 men exempelvis för barn. Eller för människor som inte har förkunskaper. Och, och det kan jag säga, kan jag höja två fingrar i vädret och uttala en högtidlig ged, att det som är förmånen med att få göra det här på alldeles mitt eget sätt det är också att jag kan lova er och det har varit min ledstjärna och min målsättning och mitt rättesnöre under alla år som jag har varit verksam med att presentera det förgångna för nu levande människor. Det är att jag kommer aldrig någonsin att Hmm, försöka tänka, liksom, anpassa mig efter vad jag inbillar mig är er, er nivå. Vi, vilka förkunskaper har ni? Sänka mig till, till en, en nivå för att göra det begripligt för er. Som jag tror att man väldigt många fall gör i dagens eh, Sverige, inte minst inom politiken där man inte är intresserad av vad det är man vill förmedla utan vad man tror att den som lyssnar vill, vill höra. Eller de som väljer sen eh, vart fjärde år. Och så, så det har jag aldrig gjort, och det tänker jag inte heller göra. Utan jag, eh, jag, jag kommer att respektera er och eh, jag, jag kommer att eh, servera det här ämnet med samma typ av, av respekt till er eh, som den respekt som jag hyser gentemot människorna som beskrev det här och skildrade det här en gång i tiden. Och jag försökt att vara så gott det går, vara en länk eh, mellan dem och er och kanske ett filter och filtrera bort det allra mest besynnerliga som, som det kan vara svårt att ta till sig om man inte som jag har ägnat 30 år åt att studera det här gamla källmaterialet. Eh, jag vet inte, jag, jag fick någon sån här vi ska inte gripas av storhetsvansinne. Det är lätt hänt. Det kanske också kanske var rätt bra att vara på televisionen i alla fall. för det var någon som sa att den, där, liksom, det här, den här grandiosa liksom, självbilden får inte får lysa igenom så tydligt. Men jag tänkte på häromdagen... Jag vet inte, kommer ni ihåg den här scenen? I den första Stjärnornas krigfilmen, alltså den äldsta rättare sagt, den första hade ju besynnerligt nog, var inte det del 4 eller någonting, men den som kom i slutet av 70-talet, Luke Skywalker och Han Solo och, och där finns det någon scen. Eh, jag gjorde en association till mig själv, jag vet, löjligt nog, men det finns en scen där, där den, här, den här lilla roboten, den här guldfärgade, eh, engelska robotens lille vän Eh, där den, där rätt vad det är, så det, det är någon jag vet inte om det är Luke Skywalker som håller på håller pilla med den, där, och det, tsch, rätt var det så det, det låter som en kortslutning. Och så kommer det ut ett hologram, och då är det den här prinsessan Leia som dyker upp i det här hologrammet, och så har då ett meddelande till den här Obi-Wan Ben Kenobi. Vilka kunskap jag besitter om, även annat än 1700-talet! Spelad av Alec Guinness, sir Alec Guinness. Eh, och, och Då säger hon... Eh, vad är det hon säger... Please, please Obi-Wan, Obi du Är vårt enda hope. Och då fick jag sån här... Att det är inte det är lite samma sak som när jag öppnar de här böckerna? Då kommer det upp ett hologram av en människa som levde på 1700-talet. Kanske Gustav III, kanske klensmeden Olof Rundbom, som levde här. eller vem som helst. Och det här Hologrammet från den här 1700-talsmänniskan vänder sig Hjälp oss Christopher Reagan, du är vårt enda hopp. Att skildra deras värld med, med rättvisa och eh, erkänsla för det de faktiskt lyckades åstadkomma. Respekt, värdnad, <hör> lyhördhet och empati. Och verkligen inte våldföra mig på deras eftermäle bara för att ah, känna lite snabba stålar, skriva något spektakulärt eller framhäva hur korkade och efterblivna och tappade bakom vagnen som de var. vilket ju är, Man får inte glömma de här människorna åstadkommer ju saker som vi inte kan göra idag. Vi kan landsätta människor på Mars, eller snart, farkoster i alla fall, men, men det verkar inte som vi kan skapa ett, ett hantverk, eller bygga hus med en sån hållbarhet, och långsiktighet och kvalitet som de här människorna kunde göra. Och så vidare, och så vidare, etcetera. Et så, så äh, jag... Jag ska av, av, avrunda. Jag måste se här bara vad vi är. Oj! <hör> jag har en liten, en liten timer här. så att äh, Det finns en, en bortre gräns för hur mycket den här kameran kan spela in utan att den stänger av. Men vi har några minuter kvar om ni önskar följa med. Och Än en gång, äh, stort och innerligt äh, tack för att ni tar er tid att... Äh, titta på det här och för att ni också tar er tid att skriva och kommentera. Och naturligtvis, jag är verkligen öppen. Jag hade jag vet inte om jag hade en dålig dag, här häromdagen så var det någon som skrev någonting som jag tyckte på helt felaktiga grunder, någon kritik mot Gustav den tredje. Jag kom med, minns inte just nu vad det var, om det var det vanliga, teaterkungen och tyrannen och, och starta krig och 20 000 döda massmördare var han och så. Det är inte liksom, eller min mening, inte finns någon historisk grund för. Jag, jag gav någon liten syrlig eftersläng här. Vilket jag inte ska fortsätta med på något sätt. För att jag är verkligen öppen för olika tankar och idéer och, och så. Jag är inte här som en ambassadör för 1700-talet eller någon slags PR-konsult för Gustav III. Det finns oändligt många sätt som man kan kritisera honom. På, som, både som människa och som monark. Eller 1700-talet som Epok. Och om ni skriver någonting som, som jag upplever är helt uppåt väggarna så, så, så liksom välkomnar jag det ändå. Jag menar, vi har ändå liksom 60, 60 års liksom historisk skrivning som enligt mitt, mitt sätt att se på det är, är helt liksom förvriden och förvinklad och emellanåt också förljugen. Det, det är gång på gång på gång som jag läser det här som vedertagna sanningar, som jag har fått lära mig, ställs helt på huvudet, utplånas och raderas och ersätts av någonting nytt. Mycket mer, tycker jag, spännande och intressant och trovärdigt också. Men, men som sagt, jag läser era kommentarer, jag uppskattar dem och jag ska också behandla dem med, med eh, respekt. Eh, och så vill jag också bara betyga vilket värde det har att få stå i, i relation till er. Eh, skulle vi visa en sak som jag fick med posten här om dagen bara. Titta på det här! Det är någon som har gjort sig mödan att printa ut det här. Eh, trycka det som ett, som ett, som ett, ett riktigt eh, vykort. Och som skickade det här hem till mig med bara den här kommentaren. Tack för din <går> balla Youtube-kanal. Hälsningar Jake. Och så efternamnet då, kanske vill vara så jag ska inte nämna det här. Jag menar, sånt här. Det är några av er som har hört Ja, men ska du inte ha Patreon eller kan man swisha eller kan man stödja eller någonting så? tack för det! Den generösa tanken, Men jag vill verkligen göra det här som en, en ren och skär eh, gåva till er. Men att få det här i retur, det är, nu ska jag inte låta som var Karl XIV och Johan som hade “Folkets kärlek, min belöning” Var det Karl 13, Jag minns inte nu, men eh, jag ska inte låta som ett där kungligt valspråk. Men er uppskattning och ert engagemang är min verkliga belöning. Och sen är det lite speciellt också, i, i dubbel eh, bemärkelse, <coughs> detta 2022 när den här kanalen nu har startats. Det är ju inte bara det eh, att vi har nått 10 000 prenumeranter, eh, utan 1772, alltså i år, 2022, så är det 250 år sen Gustav III kröntes till kung i Storkyrkan, några kvarter bort, här. den 29 maj. och Det är också 250 år sedan den 19 augusti, som han gjorde sin statskupp. Då han för övrigt var klädd så här. Det här är den, den klädsel han hade på sig när han gjorde statskuppen här i Stockholm, augusti 1772, som blev början till den här. Alltså gyllene epoken, guldåldern i svensk historia och svensk kulturhistoria. Eh, Så vi firar ju idag, både då, eller i år nu då eh, 2022, 10 000 prenumeranter på kanalen och 250 år av gustaviansk kultur i detta vårt eh, gemensamma land. Och det kommer jag ju inte att undgå eh, att eh, uppmärksamma. och eh, jag ska nämna det också, bara, som, som en liten avslutning. Jag har goda nyheter. Jag ska orda mer om det vid, vid ett annat tillfälle. Men eh, Jag har ju skrivit ett antal böcker om den här tiden. Den kanske mest värdefulla av dem det är den första, som kom ut 2004 med, kanske inte det världens mest upphetsande namnet eller titeln – Gustav den III, Stockholm. Glimtar av 1700-talets stadsliv. Och det, och det är precis ungefär det vi talar om. här. Mycket material är använt ur de här eh, tidningarna. Dagböcker, reseskildringar, rättegångsprotokoll. Lite om hur folk bodde, hur roade de sig, vad de man för sjukdomar hur var det med kriminaliteten, hur klädde man sig, eh, ja, etc. Eh, och, och, och så vidare. Och den har ju varit slut i... Då Eh, ett och ett halvt decennium och, och, och mer än så. Och, eh, och jag har ofta fått frågor oh, om det kommer inte tryckas några nya. Det gör vi de inte på förlaget såklart. Det var ingen sån där säljare. Men jag har rättigheterna till mina böcker. Så att jag håller på just i detta nu att trycka upp en ny utgåva av den som kommer att finnas att köpa via hemsidan, min hemsida, eller via mina stadsvandringar. Och så så att det, det, det ska bli det är roligt att, få, få, att, så att den får fortleva, och de övriga böckerna framöver också. Sen, dessutom, framåt hösten... Jag vet inte riktigt när, jag vågar inte lova någonting. vågar men så kommer jag att... också, Det är ju, så att säga, er kärlek, min belöning, men eh, jag måste ju sätta mat på bordet också. Föda min dotter, och klä henne och ge henne tak över huvudet. Så att Jag kommer att utveckla, inte det här nu med tidningarna. Det kommer ingen sådär mm, mm, mm. Vill du fortsätta så får du betala. utan Det här kommer att vara alldeles gratis till den 31 december. Men jag kommer att utveckla en prenumerationstjänst vid sidan av det här där jag kommer att lägga lite mer krut på att, på att utveckla de här programmen om föremål, om mordet på Gustav III, det jag talade om i något tidigare avsnitt om resorna genom Sverige vid den här tiden, eh, i Gustav IIIs fotspår, brott och straff i 1700-talets Stockholm, mode, kriget, kokkonsten, dagboksanteckningarna, byggnaderna här i Gamla stan och så vidare. Och så vidare i det oändliga och det kommer att kosta 49 kronor i månaden. Och jag menar, det är klart, många bäckar små blir till en väldigt stor å, men till priset av en kaffelatte som det nu kostar 49 spänn för en, en kopp varm mjölk med, med, med lite kaffepulver i, höll på att säga, eh, på fiken runt om Till det priset får ni eh, följa med och ta del av de här. min långfilm, kommer att finnas där också, och eh, med lite övriga eh, eh, inslag. Och så så att om, om ni vill följa med så, så kommer det finnas möjligheter att göra det längre eh, fram. Nu ska vi ta och avrunda här, tiden börjar dra sig mot sitt slut och jag tänkte att jag skulle göra det på jag ska inte säga allmän för, för efterfrågan, det har det inte alls varit men det har varit ett antal av er, och även såna som jag stött på här ute på stan och på stadsvandringarna här i Gamla stan som, som, som ni också är varmt välkomna att delta i. Men just det, det blir väldigt mycket reklam här. Biljetterna till Stadsvandringarna finns på Ticketmaster.se. Jag kan lämna en länk till det här under i, i kommentars, eller ja, nere vid eh, innehållsförklaringen eh, för, över det här. Då besynliga avsnittet. Men då var det såhär, så jo men du har ju en sångröst, du har ju en sångröst, vilket jag inte riktigt upplever att jag kanske har. Jag kom in vid Stockholms gosskör när jag var tio år men jag gick inte med där och sen har jag inte sjungit direkt annat än i duschen sedan dess. Men jag tänkte att jag ändå skulle ge er nu möjligheten att få höra det som var Sveriges första egentliga nationalsång skrevs av Carl Mikael Bellman till den 21 augusti 1772. Kungen gjorde sin statskupp den 19 augusti. Eh, den 21 augusti så tog, vad heter jag, eh, då antog eh, riksdagen den nya regeringsformen 1772. Och till det så skrev han den här eh, sången. och det fantastiska är Den här jag kunnat sen jag var barn. Klokt? Jag, jag kan inga andra texter. Nu grönskar det i... Bam, bam, ba, ra, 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 ra. Jag vet inte vad den, hur den texten är. Alltså barns fabbe farfars far, la Men de här texterna lärde jag mig istället som barn. Så ni får ta det här. Håll till godo. Och jag ska inte sjunga för högt nu så att min kära kollega Roffe får spader när alla de här staplarna skjuter i höjden. Så lyser din krona nu, kung Gustav dubbelt dyr och ditt folk nu med tårar till ditt hjärta det flyr Gud och kung, Gud och kung, Gud och kung är folkets röst är svenska folkets röst Sjung en var, kung Gustav är vår far, kung Gustav är vår far. Europa beundrar en så ädel monark, så kunglig, så vit och i dygden så stark Vem vill icke kyssa din spira, din hand? Vem vill icke leva och dö i ditt land? Vi hylla dig, vi följa dig och in i döden blir vår kärlek dyrbar och sann Vår milde konung leve han Vår milde konung leve han har nu en riktigt fin dag. Jag har suttit i kalsonger inför potentiellt 10 000 människor och sjungit eh, <går> Så lyser din krona kung Gustav dubbelt Den här dagen kan ju bara fortsätta framåt i samma goda eh, atmosfär. Ajöken!